instruktionsvideo för hur du välj en golfklubba. Inte den heller. Nej. Är du dum eller? Den ja. Ja, bra. Och nu börjar du spela. Nej. Fel. Kom tillbaks. Så måste du ha lucken. Det var bättre. Helt det var bättre. Hättre. Nej. Och nu över till Jonas! På Jonas! Sluta pilla på naglarna, din säckel! Det här hålet. To the Batmobile!